Lena Hallengren. Ja, det är ju jättebra. Men hon har ju lite att jobba på. Vad tänker du att hon borde fokusera på? Jämställa löner. Rätten till heltid. MeToo kanske. Många av de jobben som vi kvinnor jobbar i är ju på deltid. Så att det speglar ju både vår lön och vår ambition och hela vårt liv. Så rätten till heltid är jätteviktig. Isabel Jalsintes har jobbat som undersköterska i över 20 år. I dagsläget är hon anställd på Sahlgrenska i Göteborg. Hon har under sitt yrkesliv bland annat reagerat på att anställda inom mansdominerade yrken med likvärdiga utbildningskrav kan tjäna tusenlappar mer än vad hon som uska gör trots lång erfarenhet. Jag hoppas att det är löst inom ett par år. Vi behöver ha en bättre dialog och prata om det i samhället. För alla känner en mamma, en syster, en vän, en kompis. Och jag tror inte att någon tycker att det är okej att kvinnor tjänar mindre än män. Det finns ju de som säger att undersköterskejobbet är ett enkelt jobb. Och det är inget enkelt jobb. Så att det borde värdesättas bättre än vad det gör.